Hej och god morgon på er. Jag hoppas allting är jättebra med er idag. Tej, tej. Hej, tej, tej. Nu är du lite i vägen, va? Ja, ja. Oj. Oj. Här, en flygande katt. Oj. Vi flyttar. Har du pruttat, tej, tej? Eller, god morgon kanske inte är. Sa jag god morgon? Klockan är 12. Nu så sitter jag här och dricker en proteinshake ifrån protein.se. Jag lägger isbitar i den. Alltså jag älskar att lägga i isbitar i allt. Tips. Mm. För att den här videon är även i samarbete med protein.se. Men det jag ska snacka mer om sen. För att nu så tänkte jag ta och locka mitt hår. Av absolut ingen anledning alls. Jag vet, jag har fått sådana kommentarer typ. Varför sminkar du dig om det bara är hemma? Jag bara, va? Jag sminkar mig för min egen skull. Jag sminkar mig absolut inte för någon annans skull. Jag känner, jag får mer energi av att jag bara... Att vara sminkad och klä på sig än att ligga i sängen i pyjamas. Så nu ska jag locka mitt hår. Where would I... Jag sitter och lyssnar på Justin Bieber förresten. Kul, va? Men jag är den enda som inte var Justin Bieber-fan när jag var liten. Han är jätteglym, men jag har fan i mig aldrig varit sånt där fan som alla andra har. För jag har aldrig någonsin varit som alla andra. Vet ni vad jag tänkte att vi ska göra idag? Vi ska börja packa för att jag... flyttar! När ni ser den här videon så... Ni ser den här videon på dagen jag flyttar. Jag har hämtat flyttkartonger från min syster. Så att jag tänker att vi ska bara börja packa ner mitt rum i flyttkartonger. Typ ta ner alla jävla klistermärken som jag har satt upp på min vägg. Ni har säkert sett mitt rum. Det är liksom... Det ser ut som... Det ser inte... Jag tänkte säga bombnedslag, men det var inte heller så passande ord i den här situationen, känner jag. Förlåt. Ni kanske såg min nattvlogg. Då satte jag upp en sån här kolaburka på väggen. Med någon slags tejp. Då jag satt upp typ allt på min vägg med. Och en sån där kolaflaska ramlade ner. Och det blev då ett sånt här jädra hål i väggen för att tejpen drog med väggen. Så att jag är lite nojig nu att min vägg kommer se kaos ut när jag tar ner allt det här för att jag kommer ha förstört min vägg. Så att jag tycker väldigt synd om de andra som kommer flytta in här sen i såna fall. Typ vad har vi här? Ett negativt test. Jag har satt upp massa skit på min vägg och jag har tänkt inte så långt att jag ska behöva ta ner det också. Dock så kommer jag inte packa ner riktigt allt nu för att jag måste ha vissa saker jag klarar med. Men jag kommer lägga ner det som jag inte kommer behöva nu de sista dagarna. Jag fick faktiskt en jättebra kommentar för ett tag sedan. Och det var någon som frågade hur fan jag fick plats med alla mina kläder eftersom jag köper så grymt mycket kläder hela tiden. Så att jag tänker att ni ska få se min garderob, hur den ser ut. Jag får plats med alla mina beställningar för att jag får inte plats. Det är det som är problemet och det är det som kommer att bli ett grymt problem nu när jag ska flytta. Till en etta. Så att jag måste egentligen rensa massa kläder men jag orkar inte. I alla fall här är min hängare där jag hänger allt som jag tagit på mig en timme sen så tar jag det. Men här har vi min garderob med massa saker där och här och ja. Den är väldigt, väldigt full. Jag får liksom inte plats. Jag trycker in mina saker här. Och typ här. Alltså jag vill liksom pressar. Verkligen bara pressar in allting och jag tror inte ens jag har en enda ledig galge nu för tiden. Jo, en! Men det är för den tröjan jag har på mig nu. Väldigt full. Jag har tryckt ner allting i alla lådor. Och vill ni veta en sak? I min lägenhet som jag flyttade till har jag en. En garderob. Alltså bara en fyrkant. Så här. Det är där jag ska få plats med alla de här kläderna. Vilket jag inte kommer få. Så jag får lösa det på något sätt. Jag får typ haga kläder i köket. För att jag är så här skafferi i köket. Jag tänker att där får jag ha kläder istället. För att jag har mer kläder än mat. Det löser sig för fan. Det blir skitkul, jag är skittaggad. Alltså några dagar så kommer jag sitta och sova där själv i min lägenhet. För att nu bor jag hos mamma, ifall ni har missat det så bor jag hemma hos mamma. Och nu ska jag flytta till min första egna lägenhet, jag är skittaggad. Jag är jättenervös, det sa jag innan också. Så att jag ska hålla min käft. Men nu tänker jag i alla fall att vi går ner och hämtar lite flyttkartonger och börjar packa. Gud vad skönt. Alltså så sjukt, jag är så taggad. Och jag har lite mensvärk, jag är typ jätteglad för att min mens är typ 2 veckor sen. Varför kommer jag inte för? Why? The fuck? Jag undrar hur många flyttkartonger jag kommer behöva. För att egentligen så är det bara typ mitt rum jag ska packa ner. Jag har liksom inte massa saker, andra saker i lägenheten för det är mammas. Eller jag har kanske lite glas och handdukar och sånt jag ska med mig. Det här blir spännande. Mina nagelsaker är också frågan ifall jag ska ta med mig dem. Nu på en gång, ja. För att vi håller på att kolla på lokaler. Vi ska åka kolla på en lokal imorgon. Där jag kan ha salongen. För att jag, alltså jag måste ha salongen i min... mitt sovrum. Och så får jag sova i vardagsrummet. Men jag kommer behöva ha hela mitt sovrum som garderob. Så att jag kommer ändå sova i vardagsrummet. Men det här kommer inte få plats. Så det är liksom kläder eller naglar. Då vill jag ju hellre ha kläder. Så vi ska försöka hitta någon lokal i alla fall som jag kan ha. Min lilla nagelsalong är inte för att jag någonsin vill ta kunder igen. Det är det som är problemet. För att då kommer en hyra kosta. Så har jag fortfarande ingen inkomst från naglar. Så att jag kommer inte kunna betala hyran på salongen. Det löser sig. Det är så här, mottot i livet. Det löser sig, fan.
Han bor knas, men försök inte tänka på det. Det kommer förresten bli en ganska stor skillnad att flytta till en 35 kvadrat från en 120 kvadrat lägenhet. Men ni som har följt mig länge vet ju att jag bodde faktiskt i ett attefallshus på 25 kvadrat innan. Och det gick ju bra. Eller det gick kanske inte så jättebra, men det blir bra. Jag kan sluta prata. Så att jag tänker att vi börjar med att ta upp de här helt enkelt. Jag har typ en känsla av att den här dagen kommer sluta i att jag får damp. Det brukar typ sluta så jag ska göra såna saker. Eller om jag ska typ så här filma en video när jag ska rensa eller något. Det slutar alltid katastrof. Jag har inte ligger stängd och gråter för att allt inte blir som jag tänkt mig. Känner ni igen er eller? Det här var fan riktigt jädra gott. Jag trodde det var salted caramel. Och den smakar verkligen salted caramel. Jag tänker att vi kan börja med att fylla ut en flyttkartong. För att jag tror inte jag vet hur man gör det. Okej. Men gud, det är när man inser att det här faktiskt är verkligt. Jag ska faktiskt flytta hemifrån. Vad sjukt hörni. Kan ni på riktigt fatta det? Jag, inte jag typ. Alltså jag är ju extremt sen i utvecklingen. Jag känner mig som 14. Jag ska ta hand om ett hushåll helt själv. Och en katt. I can do it. Everyone can do it though. Jag kan dock inte fälla ut en flyttkartong. Men jag har lagt det. Jo, jag tror jag vet. Kolla. Nej. Jag skojar. Så. Jag tror att jag gjorde det faktiskt. Jag tror det. Jag tänkte faktiskt att jag i alla fall kan börja med att lägga ner några saker jag har i min garderob som är från Shein som jag har beställt till min lägenhet som jag inte kommer att använda nu. Så att vi börjar med att lägga ner dem. Alltså jag tappar min ork just nu. Här hade jag lagt dem nu. Aj! Jag dog nästan där. Oj. Här har jag en massa neonlampor. Lysande sån här saker ni vet. Så, första saken är nere. Woho. Ser ni det här eller? Det är alla mina jävla klistermärken jag har köpt. Plus de här. För att jag tänkte ju sätta de här över mina väggar i min lägenhet. Typ så som jag gjort här. Fast det här är en förpackning. Och nu har jag så här många förpackningar. Jag är så taggad på att se hur min lägenhet kommer att se ut. Tänker att vi bara packar ner alla. Så, hejdå. Alltså, sånt här älskar jag. Det här är så jävla satisfying. När saker bara passar perfekt. Nu så är en hel flyttkartong fylld. Nice. Och nu så tänkte jag faktiskt att jag ska ta och göra lite pannkakor. För som jag nämnde tidigare i den här videon så är den här videon i samarbete med protein.se. Och jag har lite grejer här som jag ska visa er. Bland annat pancakes. Jag är skittaggad på att käka detta. Så det tänkte jag att vi ska göra strax. Lyssna nu, för att jag har faktiskt en rabattkod till er som är Johanna25. Och då får ni 25% rabatt på allt hos protein.se. Förutom varor som redan har nedsatt pris. Plus fri frakt. Och det jag har klickat hem är då de här pannkakorna. Proteinpannkakor. Jag är så sjukt. Alltså jag är så taggad. Jag tror att jag faktiskt åt de här hos min syster. Jag tror det var de här då. Och de var sjukt goda. Så att de här ska vi laga snart. Men jag har sagt 10 gånger. Men vi har även lite mer proteinpulver. Som ni såg tidigare så drack jag ju det här. Salted caramel. Caramel. Svingott. Verkligen. Svingott. Vi har även det här. Proteinpulver. Päronsplitt. Alltså jag är så taggad på att testa det här. Så det tänkte jag också att vi ska testa sen. Jag vill typ öppna och lukta på det nu. Alltså jag har någon sån här typ dold attraktion mot päronsplitt. Alltså jag tycker det är så gott. Dock päronsplitts glass, det är gott men ingen favorit. Eller jo, jag hade fan ett beroende av det innan. Men alltså päronsplitt på smaker, alltså det är, jag älskar det. Nej men gud! Oh my god. Det luktar verkligen päronsplitt. Jag är så taggad. Så de här två, jag har faktiskt druckit väldigt många av deras proteinpulver innan. Men då har det bara varit vanilj, choklad och yoghurt tror jag. Men de har fått in så mycket smaker, jag bara what? Och de här ska jag stolt packa ner i en flyttkartong och ta med mig till min lägenhet. Men inte nog med det. Här har vi lite fler saker. Nämligen hair gummies. Ni vet säkert hur mycket jag älskar vitaminer man kan tugga på. Alltså jag lever för det, jag mår så bra. För att det är så gott. Och sen så är det så bra. De här, sjukt
goda, nästan för goda. För att jag känner nu, jag vill bara ta en till. Men jag tror bara man ska ta en per dag. Så att nu så ser jag fram emot imorgon tills jag får ta den här igen. De här är med jordgubbsmak och det är då vitaminer för håret. Som jag verkligen behöver, för att mitt hår är inte så här långt och friskt. Här har mitt hår. Och det är det som jag älskar med att man kan tugga dem. Det blir så lätt. Sen så har jag även de här kapslarna. Och om ni missade det så har proteinpaketet, de har så mycket, alltså så mycket kosttillskott. Du kan hitta typ allt vad du behöver. Så att jag hittade de här, Skin Balance. För att min hud, folk frågar till mig, hur kan du ha så bra hud? Jag bara, jag har inte bra hud. Jag tycker bara om att ha foundation på mig. Så att jag tänker att nu kan jag få lite Skin Balance. Jag blir så motiverad av att ta de här. Vad kul. Och de här har jag faktiskt inte tagit idag. Så de ska vi också ta sen tillsammans med pannkakorna, tänker jag. Och sen dessa. Här har vi Inner Balance. Jag tror att många av er vet att det är nog kanske precis vad jag kan behöva. Mitt humör kan vara hur svängigt som helst och jag är inte så stabil, så jag är väldigt, väldigt taggad och glad över de här. För att de ska då hjälpa till att liksom, ja, men jämna ut humöret. Reglera hormonbalansen. Och jag tror faktiskt att mina hormoner är typ väldigt mycket av det som spökar i min hjärna. Så att, alltså vilken idé. Varför äter inte folk sånt där regelbundet? Jag skrev det. Och de sista kapslarna är dessa. Här har vi ett namn som jag absolut inte kan uttala. Hyaluronic acid plus vitamin C. För jag känner igen det där hyaluronic. Jag vet inte om jag uttalade det rätt. Men jag har hört att det ska vara jättebra mot huden. Eller för huden. Så att dessa. Perfekt. Och glöm inte rabattkoden Johanna 25 så att ni kan få 25% rabatt på allt. Nice hos proteinpaketet. Min mamma är inte hemma förresten för att hon är och tatuerar sig. Pancakes! I'm ready. Nu åkte grädden av. Men försök själva, hörni. Det är inte så jävla lätt att vara en influencer. Skoja. Ser inte det här fett gott ut? Förutom att grädden åkte bort. Så. Ni får ha lite i åtanke att jag brukar inte laga mat. Så att jag är inte... Nu glider grädden igen. Jag är inte så bra på det. Men jag tycker faktiskt att jag gjorde ett bra jobb. Det var sjukt gott faktiskt. Jag tänkte lägga till så här blåbär och så här fancy. Men jag hade inga blåbär. Oh my god. Fattar ni när jag flyttade hemifrån och jag kommer behöva sköta maten och allt sånt själv? Det här är perfekt för mig. Kanske inte en hel middag, men alltså... Frukost! Jag äter som en gris. Grädden gott också. Jag älskar att de är så jävla fluffiga. De är liksom som såna här amerikanska pannkakor, tror jag. Jag har aldrig fattat hur man gör amerikanska pannkakor, för att jag har aldrig fått till dem fluffiga. Men här, det är bara vatten och det där pulvret. Klart. Tay Tay! Hej hjärtat! Hej hjärtat! Ska vi ta och packa ner dina saker? I en liten flyttkartong. Vi ska flytta med vecka. Jag tror inte han har fattat det än. Dina saker, Tate. Jag ska ta väl hand om dina saker. Jag kan packa ner dem åt dig om du inte vill göra det själv. Här har vi hans vattenfontän. För att katter gillar att dricka rinnande vatten. Tate, ska vi kanske slänga den här och så kan vi köpa en ny till dig sen. En sele. Tills när vi ska gå på promenad. Har vi gjort två gånger. Jag kommer inte packa ner vissa saker för att de kommer att behöva. Jag låter som ett jävla barn här. Men visst, Tate. Vi är bästa vänner, ja. Vi ska bli rumskompisar. Kul, va? Han är inte så dum som man tror. Nu så är ännu en flyttkartong fylld och jag vet faktiskt inte om man stänger de här. För att jag fattar inte det här. För att jag låter dem öppna tills mamma kommer hem och kan lära mig hur man stänger en flyttkartong. Nu så väntar jag faktiskt på att min kompis Tuva ska komma för att hon ska... Vi ska göra hennes fransar, eller jag ska göra hennes fransar. Så att jag har bytt om till mjukis också. För att jag vet inte, men ibland så brukar jag spilla franslim på mina kläder och det går inte bort. Så de här är fransvänliga. Jag tänker även att hon ska få hjälpa mig att försöka pilla bort alla de här klistermärkena. För att det är någon jävla idiot som har satt upp dem över hela väggen. Och hur den där idioten tänkte att hon skulle få bort dem, det vet jag faktiskt inte. Nu får ni fråga idioten. Jo, nej, fan. Yay! En borta, de här... De hade man fan kunnat sätta upp igen, men jag slänger dem för att jag har typ 25 nya förpackningar. Snälla! Mamma! Eller förlåt om hon ska flytta in här. Tapeten åkte med. Nu känner jag att jag kommer inte vilja sätta upp det här i min nya lägenhet. För då kommer väggarna vara helt, helt nya. Och det där är bara av två burkar. Sen har jag typ en idiot satt upp Red Bull över halva sin vägg. Fan, Tuva får hjälpa mig så får jag skylla på henne då. Jag tänker att det är dags att ta ner den här då. Vad tråkigt det blev.
ifrån. Men gud vad tungt det blev. Kolla. Nu börjar det bli tomt. Och jag fick bort alla klistermärken. Jag är faktiskt jätteglad. Eller jag är lättad. De är jättelätta att få bort faktiskt. Så att nu vet jag att jag kan sätta upp dem i min nya lägenhet också. Hela tapeten var snur. Du har min nya. Eller hur? Ja. Jag tror att det är så här. Aha. Men gud vad smart du är. Nice. Kolla. Oj, vad tom. Visst. Men gud. Det känns som att kommer till någon annan. En bulle. Bulle. Kanske låter gott. Vill du smaka på lite päronsplitt proteinpulver? Ja. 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 Sen så tänker jag att vi ska försöka få bort de här Red Bull-burkarna över min vägg. För att du ser ju sånt där att det inte har lossnat så. Fast jag funderar på om man kanske ska be mamma göra det. Så är det liksom hennes fel då egentligen att tapeten har gått sönder. Men om du provar med en, bara försiktigt. Har du dubbelhäftande tejp? Mm. En stark jävel. Men hur har du bara ryckt dem eller har du liksom... Ja. Den här gick bra! Oj. Men du snurrar. Prova... Okej. Okay. Det gick ju fan. Vi läser. Vill du smaka de här eller? Ja. Oj! Men gud vad goda. Den smakar typ... Jo, gud. Oj, jag skulle inte sagt det. Gissa vilken smak det är. Alltså den här luktar så gott. Gillar du päronsplit förresten? Ja, det är svingott. Förresten, de här är också ifrån produkten.se. Har jag provat lite? Ja. Det var ju fan god. Mm, jävlar. Det smakar lite som smält päronsplit. Ja, verkligen. Tänk om jag typ en drink. Ah, den nej, du kan inte få alkohol. Nej, jag har en drink! Nej. Alltså alkohol. Det var ju fan god. Har du gjort det? Har du sett de TikTokarna? Chicky! Cha-cha! Vad hade du gjort? Här är vi ännu mer Red Bull. Sen så sitter det längs hela väggen för att jag skulle sätta upp dem i min nya lägenhet också. Hade du packat ner dem här i en flyttkartong då som hade tagit en hel flyttkartong? Jag hade tagit en sopsäck. Mm. Smartare faktiskt. Men smart. Men då kanske flyttgubbarna tror att det är en sopsäck som de kastar den. Men vi kan ta den i min bil. Ja. Vilket jävla flyt vi har! Oj, vad du är snabb! Jag gick ju som en jävla dans. Oj! Oj! Nej. Nej! Men det syns inte. Det var bra. Man kan bara inte titta så syns det inte. Det är bara att blunda. Ja. Hej. Tja! Är det gott? Ja. Klappa händerna när du är riktigt glad. Vill du klappa händerna? Nu så ligger Tua här och vi ska ta och göra lite... Lite fransar. Lite fransar! Volymfransar som jag inte är för bra tag nu. Yay! Vänta vad kul det här var. Här bak ligger Tua! Nu så har vi efter lång tid käkat Max och gjort lite... Fransar! Och så kan du öppna en gång. Hej! Good morning. Just. Good morning. Varsågod. Tack så fan! Wow! Ni vet att jag sa innan att jag bytte byxor för att jag brukar kladda lim överallt. Här har jag på något sätt fått lim. Och här på golvet och på min mobil. Jag undrar lite hur fuck jag fick mitt fransdiplom. Åh jävlar! Vad fan? Jag kommer inte ens ihåg det hände. Jag fick lim över hela mitt... Jo, bitches! Vad är klockan nu? Klockan
klockan är 19.35. 19.35. Jag tänker att vi avslutar den här vloggen nu. Jag tror inte att jag sa att den var en vlogg, men jag tror att ni fattar det. Men jag kommer antagligen fortsätta att göra lite mera flyttvloggar. Så att ni får se när jag flyttar. Det kanske låter kul. Nej bror, jag blir godis. Vi ska köpa godis. I alla fall, tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Och glöm nu inte rabattkoden Johanna25. Så att ni kan få 25% rabatt hos protein.se. Länk hittar ni i beskrivningen. Ta hand om er, puss och kram. Bye.